Allt talar för att detta är en terrorattack riktad mot Sverige och svenska medborgare bara för att de är svenskar. Det är svårt att ta in konsekvenserna, vidden av konsekvenserna av den här terrorattacken. Vi lever i en mörk tid, har vi vetat nu under ett tag. Aldrig tidigare i modern tid har Sverige och svenska intressen varit under lika stort hot som just nu. Precis som vi tidigare dåd så måste vi nu dra några slutsatser. Det första är att vi ska värna vårt öppna demokratiska samhälle. Vi ska stå upp för och stå fast vid våra egna värderingar. Det är inte vi som ska anpassa oss efter terrorister. Samtidigt måste vi skydda Sverige och svenska liv bättre. Svenska liv och svenska intressen är utsatta för hot. Det här är en tid för mer säkerhet, för mer varsamhet, för mer vaksamhet. Vi får helt enkelt inte vara naiva.